Men nu har klockan blivit 11. Jag välkomnar dagens första talare upp på scen. Jag skrev så här: tänk att ha en arbetsplats som andra av oss bara drömmer om att besöka och få uppleva. Och tänk att på den där arbetsplatsen kanske uppleva 4 årstider på ett dygn. Och vi båtar ju gärna i Stockholms underbara skärgård eller på västkusten eller Jungfrukusten eller vad vi nu är. Den här grabben han båtar i franska Polynesien, Grönland, Alaska, Svalbard, Antarktis, Söderhavet, chilenska fjordar. Ja, jorden runt, och han får betalt för det också. Och så går han och funderar på om man ska säga upp sig från det här jobbet och segla i sin egen, inte lilla men dock, segelbåt. Fast jag tror att han börjar fundera på att det här kanske går att kombinera också. Så Johan, välkommen på scen. Ta oss med på din fantastiska resa. Ja, och jag vill bara säga sådär, där har du en klocka, ja, så du inte behöver liksom... Nej, du har inget armband. Så, nej, eller så, jag har så inte det. Välkommen, ge Johan en applåd. Så kör vi igång dagens scenprogram. Ja, så... Jag hoppas alla hör mig. Låter det bra där bak också? Perfekt. Så varmt välkomna allihopa till min presentation. Jag heter då Johan Bernekorn. Jag är 34 år gammal och från Skåne ursprungligen. Jag kontaktade Bengt Wallin för några månader sedan. Jag kände att jag hade en historia att berätta som kunde vara av intresse för många här som delar samma intressen och som kanske drömmer om de grejerna som jag har varit lycklig nog att få uppleva än så länge. Och sen så är detta bara äventyrets start då, det ni ska få se, för det riktiga äventyret kommer då starta i sommar med min egen båt. Men dit kommer jag. Så för att detta ska fungera så kommer jag behöva hålla ett ganska högt tempo. Och jag kommer i princip ta er med på en resa, en virtuell resa runt Syd- och Nordamerika. Så vi ska göra ett helt varv runt Syd- och Nordamerika, och längs vägen så stoppar vi på några av ställena som har extra högt intresse eller som jag har lyckats få lite bra filmmaterial från. Och för att börja historien så måste jag tillbaka till 2011 när jag pluggade till sjökapten i Kalmar. Jag hade precis börjat och hade mitt första praktikfartyg. Alltså jag åkte ut som kadett på ett fartyg. Och det var mitt första möte med sjöfarten. Jag fick åka till Amazonfloden och mönstra på ett bulklastfartyg. Vi lastade papper som skulle till Frankrike. Och så här såg fartyget ut. Så ganska trevligt med kranar, en självlossande båt då. Det ger lite extra mobilitet. Man kommer in på hamnar som kanske inte har egna lossningsanläggningar och lite udda platser, bland annat Amazonfloden. Och ja, ung och oförstörd så hittat min första flygfisk. Och kände att sjömansromantiken redan nu började blomma upp. Ytterligare tillskott till sjömansromantiken var att jag hade ett husdjur på denna resan. Jag hittade en leguan i lastrummet när vi kom till Frankrike. Så skulle vi lossa, men då hade den hängt med över Atlanten från Brasilien. Så jag fick ju för mig att jag skulle ta hand om den, och den såg väldigt lugn och så ut nu i detta tillståndet. Den är mörk i färgen också, så detta var innan den värmdes upp och blev illgrön och jättesnabb. Och när kaptenen fick veta att jag hade den så blev han inte så glad. Så här såg det ut då när vi hade grillfester på vägen över Atlanten. Det är filippinare som man jobbar med till 80% på sjön. Så viktigt att lära sig den kulturen. Lite storm hade vi i Engelska kanalen.
Och jag blev inte sjösjuk, så det kändes hoppingivande också för framtiden. Sen så bytte jag båt. Nu kom jag ut som styrman. Jag var färdigutbildad och hade mitt första styrmansjobb på Ida H. Som kom att bli en väldigt viktig båt för mig. I nästan 3 år var jag där. Här lastar vi spannmål i Oxelösund. Och kaptenen sa till mig när jag kom ombord att Johan, detta är det närmsta du kommer den gamla sjöfarten. Så njut av det så länge det varar. Och så var det. Det var mycket som hände på den båten som jag inte kan berätta här. Men det var ett väldigt trevligt möte med sjöfarten. Och ytterligare en detalj som gjorde det bra var att jag senare fick ha en hund ombord. Så det förgyllde helt klart stämningen. Men vi var sex man ombord och helsvensk besättning. Jag tror det är det enda lastfartyget i världen med helsvensk besättning. Men sedan hände någonting, och det var egentligen att jag råkade redan 2013 se en stor segelbåt stående i Skillinge. Jag kunde ingenting om segling, men jag stannade till på pyren och kollade och tänkte, vad är detta för skapelse? Och sen så här 3 år senare så var hon fortfarande till salu. Eller då stod hon fortfarande kvar, och då visade sig att hon var till salu och jag klev ombord. Och så här såg det ut då. Hon hade stått i 3 år där. När jag väl klev in så insåg jag att det var ett plastat träskrov, så en ganska speciell konstruktion. Men jag såg också, detta är kölsvinet, så invändigt så var allting trä då, gran. Och otroligt vackert invändigt, så jag blev ju förälskad såklart vid första ögonkastet. Och ja, båten är 53 fot lång, alltså ungefär 16,5 meter, väger 24 ton och är byggd för världsomsegling, fick jag lära mig ganska snabbt, eller det ser man på henne. Men nu kommer en film om denna historien och hur den startade. Så nu är jag ombord första gången. 3 år tidigare hade jag sett henne stående där och stått och drömt under båten och undrat vem äger någonting sånt här. Men så nu så var hon till salu. Och lite risigt skick, men man såg potentialen och såg styrkan i allting. Och jag hade ju ingen erfarenhet av segling fortfarande, men jag jobbade ju till sjöss och tänkte att just själva seglingsbiten borde man kunna lära sig. Och ringde jag till Marco, den finska ägaren. Så jag har tänkt som så att jag hoppas bara att Tiffa kommer i ett bra hem. Ja, jag kan lova dig, Marco, att jag är rätt person för Tiffa. Jag kommer älska henne med hela mitt hjärta, och för mig så är detta en dröm som håller på att gå i uppfyllelse. Ja, så som ni kan förstå då så blev det faktiskt en affär av detta. Jag sålde min lägenhet i Kalmar och köpte Tiffa, som hon hette då. Jag valde senare att döpa om henne till Yggdra i samma mening, eller samma veva som jag flaggade in henne. Och Yggdra efter livets träd, eller världsträdet i nordiska mytologin. Så nu fick jag lära mig hur det var att äga en 53-fots båt. Den stora dagen är här. Sjösättning av Yggdra efter 10 månaders väntan på just denna dagen. Här, tjejen. Där får du sitt tass. Så där fick ni se Chippa då, skeppsunden. Så för första gången, ett år efter köpet, fick jag äntligen se om hon flöt överhuvudtaget. Jag hade lite köpt grisen i säcken. Men jag hade sån otrolig tro på båtbyggaren, och jag kommer till varför. Men det var tack vare YouTube faktiskt. Och
Nu tänkte jag att eftersom jag inte kan segla så måste jag träffa båtbyggaren, för jag behöver hans välsignelse. Så jag måste upp till Olhava från Skillinge. Och så ger vi oss iväg, så är tanken att vi ska lära oss segla nu längs denna resan, längs vägen. Så vi körde en dygns segling upp till Kalmar som första etapp. Och innan köpet så hade jag sett en skylt i båten där det stod Leo Tervonen. Och jag sökte på detta och hittade en film på YouTube, och den ska jag visa er nu, lite av den filmen. Leo Tervonen i byn Olhava, norr om Uleåborg, är en av båtbyggarna här uppe. Han arbetar med en stor skuta sedan flera år tillbaka. När det var dags för sjösättning var kajen fullproppad av folk. Nu flyter skutan. Nu lyser solen. Och sångkören sjunger en sång som är specialskriven till sjösättningen. En sång specialskriven till sjösättningen. Kuohuissa mainingin laineissa laulan teille lauluni uudelleen. Det var så mycket med denna videon som ingav mig ett oerhört stort förtroende för Leo Tervonen. Lämnat Hanöbukten upp i Kalmarsund, och nu är vi på väg till en ö här som vissa av er kanske känner till, Blå Jungfrun. En oerhört fin destination, och där möter vi upp Solkust som är båten som den enda båten som tar folk dit. Och där jobbade jag 2015, så hade jag mitt första jobb som skeppare där. Och sen dess så hade jag då velat återvända med min egen båt. Och nu kom den dagen. Och Blå Jungfrun är Sveriges näst äldsta nationalpark, Sveriges minsta nationalpark, mytomspunnen, för hon kan även kallas Blåkulla, så det känner ni till. Så häxorna samlas där på skärtorsdagen och utbyter besvärjelser. Och runt Jungfrun så är det väldigt djupt, så det är svårt att ankra, men på östra sidan så finns det en liten platå där man kan ankra. Ni som inte har varit där, åk med Solkust. Det går från Oskarshamn eller Byxelkrok. Så nu stöter vi på en till grej längs resan utanför Fårö som jag tänker att många skulle tycka var intressant att se. Här går masten där. Den hade fått masthaveri, en trimaran. Alla klarade sig ombord, men båten blev ett vrak. Så sätter vi stolen. Nu får vi lite vind här i Bottenviken. För första gången så får vi testa Yggdrasil lite mer, med lite mer vind i seglen. Så det var spännande, för ingen av oss kunde riktigt segla. Yeah.
kan släppa ut på Genoa. Jag tror det ser bra ut. Vad tycker du, Oskar? Ja, jag tycker det. Okej, där är det typ 10 grader. Vad gör vi för fart? 7. Okej. Det här är skitbra. Fan vad behagligt hon går. Nu ska vi testa autopiloten. Okej, jag startar den. Vi har bara testat den under mycket mildare förhållanden, men nu får vi se. Oj, det verkar funka bra. Okej, det verkar gå. 350 grader, det är en rätt perfekt kurs för oss. Okej, så vi är snart på plats i Olhavn. Jag tror jag ser honom. Du taggar ju. Ja, nu är jag nervös. Lite nervös. Det var det första jag tänkte när jag såg båten. När jag såg att det var han som hade byggt den. Att okej, honom måste jag möta. Det måste bli min första resa. Åka upp och möta honom. Och nu är vi där ett år. Och några månader senare, för detta tror jag Yggdrak kommer ha precis den välsignelse som hon kräver. Efter mötet då så tänkte vi att nu är det dags att döpa om Yggdra och välsigna henne. Och vill ni veta hur den slutade, den resan, så får ni helt enkelt ta ett visitkort där och så hittar ni min YouTube-kanal. Och där kan ni se hur mötet med Leo Tervonen gick. Så vi går vidare. En annan karaktär eller två, min mor och Chippa än en gång. Nu i samma veva så kom hon in i leken. Och det är en Chipperke, belgisk skeppshund. Kan inte bli sjösjuk genetiskt sett och trivs väldigt bra på båtar i allmänhet med en liten besättning. Väldigt värdefull partner ombord. Detta är kaptenen på Ida H. Han var ganska barsk och ökänd, Leif. Men med Chippa ombord så blev han jättemjuk och jättesnäll. Här vaktar hon båten efter duvor. Nu vill jag passa på att tacka några av dem som har hjälpt mig senaste tiden. Det kommer mycket mer spännande information sen. Men detta är också värdefullt för när man planerar en långsegling som jag gör, så inser man att det är väldigt många hinder längs vägen som man kanske inte hade förutsett. Jag visste redan från början att en plastad träbåt inte är så lätt att hitta försäkring för. Och det är först nu då, precis innan avfärden egentligen, som jag har hittat försäkring, och det fick jag genom Pantanius. Och de gick med på att försäkra Yggdra, för de såg filmerna och de insåg att okej, hon är byggd ordentligt och vi litar på Johan. Han kommer nog inte ge sig av i en dålig båt. Så de är jag tacksam för. Great White tillverkar gummibåtar. Ni har sett dem här säkert. Och jag har fått väldigt bra service av dem. Och det känns som att den produkten de har är här för att stanna. Cipax, också här på mässan. Kristina där har hjälpt mig i flera år med säkerhetsutrustning, safetyutrustning, även till expeditionsfartygen jag jobbar på har jag beställt av henne. Torrdräkter, jättebra grejer, säljer hon och mycket kunskap. Battery Go här nere, de har hjälpt mig med litiumbatterier, jag har fått lite rabatt av dem.
batterygo.se kan ni kolla. De har prisvärda och kompakta litiumbatteripaket. Vallas, finsk tillverkare av värmesystem och så vidare till båtar, även till spisar. Och jag kommer köpa en dieselspis av dem och byta ut mitt spritkök som jag har i Ygdra. Så sen har vi Sefyr Marin här uppe, en kille i Örnsköldsvik, Per, ensam jobbar han, tillverkar rostfria detaljer till era båtar, vad ni än behöver. En targabåge med dävertar har han byggt till Ygdra som jag snart ska montera. Kettenwälder, tysk kättingtillverkare som tillverkar den absolut bästa rostfria kättingen. Den är en tredjedel starkare än den starkaste galvaniserade kättingen ungefär. Och förhoppningsvis så bygger den inte lika mycket i ankarboxen, för jag har väldigt lite utrymme där. Jag har för närvarande 70 meter galvad kätting och den bygger upp till en hög. Men denna rostfria hoppas jag ska ta mindre plats och att jag får in 100 meter. Och den är dyr, ungefär 3-4 gånger så dyr som en galvad kätting. Så, men förhoppningsvis så håller den lika mycket längre. Så nu går vi vidare. Nu börjar det bli spännande, för nu ska vi resa lite. Vi beger oss nämligen till mitten av Stilla havet. Och mitt i Stilla havet ligger det Franska Polynesien. Och här är atoller kallas det. En av dem heter Rangiroa. Och dit flög jag, för jag hade fått ett nytt jobb på fartyget National Geographic Orion, ett expeditionskryssningsfartyg. Så första dagen på jobbet, ja, som jag sa här, Stilla havet, om man ser det från rymden så täcker det hela klotet. Det täcker en tredjedel av jordens yta. Och de här atollerna vill jag gärna berätta hur de formas, för det är så väldigt spännande. Så tänker jag, en vulkan kommer upp ur vattnet. Det är ett tropiskt klimat, så ett korallrev bildas på sidorna och ön sjunker av sin egen tyngd över miljoner år. Men korallrevet fortsätter att bygga på sig själv och till slut så försvinner ön ner, så det bara är en liten ö kvar och så är det en lagun och sen så har man korallsand här runt omkring. Och till slut så blir det en atoll då, när ön i princip har försvunnit och det bara är korallringen kvar. Och inuti de här lagunerna så är det väldigt dåligt djupmätt. Det är mycket korallhuven som sticker upp och små öar här och där. Men i Rangiroa så har de djupmätt en kanal ner till nordvästra eller sydvästra hörnet, Lagoon Bleu här nere. Och första dagen så åkte vi dit och här har vi skutan då, 102 meter lång, tar 100 passagerare, lyxkryssning eller lyxig mat. Och så här såg det ut. Jag fick möta ett djur där som jag hade drömt om länge men aldrig stött på. Så detta var då första dagen på National Geographic Orion. Okay, first sighting of a shark now then in my life. Som gör dessa atollerna speciella också är att varje dag så fylls och töms de med vatten två gånger med tidvattnet. Och det gör att det blir väldigt strömt i de få passager som finns. För om ni tänker att denna ska fyllas och tömmas två gånger om dagen så blir det naturliga öppningar. Och jag ska visa hur det ser ut när man kör in där. Man försöker alltid tajma det ju, så man är där på slackvatten. Men här har vi rätt mycket utåtgående ström. Och det är väldigt svårt att styra in här. Man får verkligen hålla tungan rätt i mun. Och så fort man börjar tappa styrningen så kan det skena iväg ganska ordentligt. Så man får vara beredd att lägga mycket roder. Men vara snabb. Nu ska vi vidare till en annan ö som har en väldigt speciell geologi också. Och det är en upplyft atoll. Så
teutoniska krafter har liksom pressat upp den här atollen. Och den liknar Stora Karlsö, för er som har sett Stora Karlsö. Och den heter Makatea. Och det betyder något i stil med livets vatten. För till skillnad från många av atollerna så har denna färskvatten. Och vi stannar där på västra sidan och sen får vi åka. Så detta är vad vi gör med gästerna då. Vi skickar i land gästerna med våra gummibåtar och sen så får de uppleva något litet äventyr. Så nu ska vi till grottorna i Makatea. Se ut på dagen då, om man tajmar en våg rätt. De behöver inte vara så stora, det kan vara tajmingen. Normalt så har vi alltså läxanglas som vi sätter för rutorna när det finns risk att en våg kan träffa rutan. Så där hade vi inte det. French Polynesia, franska Polynesien, är lika stort som Europa till ytan, men väldigt glest såklart. Så vi har sällskapsöarna, Society Islands, Tuamotus och Marquesas Islands. Och vi har en ögrupp längre söderut också. Men nu ska vi till Marquesas. Och Marquesas är inte lika gamla öar, så öarna har kvar sin ursprungliga form. Här är ett sjökort. De vita områdena är icke-djupmätta, så det finns några vikar som är tillgängliga för oss. Och för seglare så ja, det är bara paradiset Marquesas. Thor Heyerdahl var där mycket, ni som har läst hans böcker. Och där fick jag möta ett annat djur för första gången. Coolest thing I have ever done. Wow. Yeah. Så nu byter vi plats helt. Nu åker vi till Norge. Och av alla ställen till en ö utanför Ålesund, Ulstein varv som ligger där. Och det är ett skeppsvarv som har byggt fartyg i över 100 år. Och mitt rederi då, Lindblad Expeditions, de hade beställt två båtar av Ulstein varv utanför Ålesund, och jag var där som rederiets representant. Vi var tre stycken i början. Jag är överstyrman då, staff captain kallas det inom kryssningssjöfarten. Och så började bygget av ett fartyg som var det dyraste som någonsin hade byggts i förhållande till antal hytter. Dyraste passagerarfartyget. Så 150 miljoner dollar får man lägga ut om man ska ha en sån här båt. Och från ett tomt skal, så på 8 månader ungefär, så börjar komma på plats, och till slut så var hon färdig. Denna stäven är ett patent från detta varvet, Ulstein, det kallas X-Bow. Och tanken är att man ska kunna hålla högre fart i dåligt väder utan att det ska släma och stampa för mycket.
Här är två hål i skrovet där ASSI-poddarna kommer in. Så de är på 3500 kilowatt styck och kan rotera 360 grader. Och det är fyra generatorer då i båten i två separata maskinrum som ger kraft till de här ASSI-poddarna. Och med dem så kan man manövrera i en helt annan dimension än med konventionell framdrivning. För det finns inte längre någon point of no return. Man kan alltid stanna på platsen och rotera båten precis hur man vill. Detta är ett episkt möte. Här har vi tagit leverans av fartyget i september 2021. Sista september, och så körde vi full fart därifrån ner till Ushuaia längst ner i Argentina precis innanför Kap Horn. Och där möttes vi de två systerbåtarna Endurance och Resolution. Leo som är eller överstyrman på Endurance var min klasskompis i Kalmar, och det var han som ordnade så jag kom in i detta rederiet från början. Och nu står vi här varsitt skepp, överstyrmen båda två, och livet kändes väldigt bra. Nu har vi äntligen tagit oss då första resan ner till Antarktis, parkerat i isen. Det är något vi gör när vi har chansen i fastisen då i början av säsongen. Och detta är Dex-teamet som vi är på Resolution. Nu stöter vi på lite moln här. Vi har linsmoln som uppenbarade sig vid ett möte mellan dessa tre fartygen. Nu är vi på Sydjorgen, en annan ö i södra Atlanten. Och alla dessa tre båtarna byggdes på Ulstein varv, men National Geographic Explorer som är i mitten, de byggdes 82 ursprungligen. Så väldigt speciellt möte där mellan dessa tre båtarna, och samtidigt så uppenbarade sig dessa molnen som jag inte har sett så många gånger för. Och så här ser det ut då när fartyget rör sig i lite sjögång. Så ni kan föreställa er att det är väldigt mjukt. Det liksom vibrerar ingenting, det smäller ingenting, det går helt mjukt. Men hon häver sig väldigt mycket på andra sidan. Det blir som att åka hiss många våningar upp och ner. Men det är behagligare än en konventionell stäv. Så här kan det se ut i Antarktis. Yeah, sit. I think continue turning to port. Man kör i en trång passage där det är is, dålig sikt, ström och sen då katabatiska vindar. Det är vindar som kyls ner uppe på stora kalla landområden, och sen så faller de ner. Densiteten ökar och de faller ner. Och så mot slutet av videon så var det bara 15 knop vind, så då skiftade det från nästan 60 till 15 knop på en halv minut. Och så här ser det ut när man sitter och kör båten. Here I have control of the ASSI-pods and I can rotate them 360 degrees. And here I adjust the RPM I want, so the power to them. There are wind gusts coming from both sides, and when a gust comes, then I use the pods and I use the bow thruster that I have here on the other side to just steer her up into the wind. Så vi har dynamic positioning, så man kan bara trycka på en knapp så håller hon positionen efter GPS, men det fungerar inte om det är växlande vindar, för den kompenserar inte för det, utan då måste man manuellt köra henne. Och så då är man verkligen koncentrerad när man kommer in i det. Men okej, okay, så nu rör vi oss vidare. Vi lämnar Stilla havet, kör in i Patagonien, de chilenska fjordarna. Otroligt vackert. Kolla här strömmen som ni ser här. Detta är satellitbild. Där ser ni strömmen i vanliga fall när de tog den bilden. För där är White Narrows heter det. Det är två smala passager man har att välja på om man ska in till i princip den enda byn i Patagonien som är Puerto Natales. Och det är White Narrows och Kirky Narrows. Så båda två är smala sund med uppemot 14 knop ström. Så när vi ska gå igenom där så måste vi
tajma slackvattnet, och då skickar vi ut en gummibåt först som är där och ropar till Resolution att nu kan ni gå igenom. Och jag brukar flyga drönare ombord också. Patagonien. Det finns så mycket att säga om det. Det är så svåråtkomligt. Och vädret, de säger att man har 4 årstider på en dag. Det stämmer. Men som alltid när det är hög risk så är det också hög belöning. Och er, ni som är modiga nog och vågar er dit. Om allting går bra så kommer det vara värt det. Och jag känner just nu en väldigt stark dragning med Yggdra att segla ner dit. Så vi får se vart det bär av. Nu ska jag visa lite kul här. Vi fick för oss, jag och min kollega och en till, att vi skulle utforska ett vattenfall, trodde vi. Vi såg bara på avstånd att det liksom välde upp ånga, vattenånga. Så vi började gå, träckade en timme kanske längs denna lilla älven. Och så till slut så kom vi upp till toppen då. Och detta är vad jag fick se där. Sådana här platser finns det bara vart man än kollar när man är i de chilenska fjordarna. Så nu gör vi så att vi beger oss ner till Antarktis igen. Jag ska visa er lite om, detta är Ushuaia, världens sydligaste stad nere i Argentina. Här lämnar vi en morgon och ska ner till Antarktis. Men då måste man korsa Drake Passage, som några av er känner till, som anses vara världens stormigaste hav. Och här har vi de här Leksandglasen uppsatta så att ingenting kan krossa rutorna. Och här ser vi en världskarta då. Så förutom en kontinent, eller förutom Antarktis, men där är ekvatorn. Så vi har en linje vid ekvatorn. Och där har vi avståndet från ekvatorn till Skåne. Och så transporterar vi det avståndet till södra halvklotet och då kommer vi ända ner till Kap Horn. Så det är inte så långt söderut egentligen. Men jag ska visa varför det är så stormigt. Så här har vi Antarktiska halvön. Där är kontinenten och runt kontinenten så finns det inget land. Så det är världens största havsström. Det är Antarctic Circumpolar Current. 300 miljoner kubikmeter per sekund och lågtryck som ohindrade kan ta sig runt och allting ska klämma sig igenom här, för det är den smalaste platsen, så allting vill igenom där, så därför är det väldigt stormigt där. Så nu är vi tillbaka på den gamla båten Orion. Lemaire Channel i Antarktis. Otroligt episkt ögonblick med Endurance och Resolution för första gången. Tagna foto på med drönare
och en av de vackraste passagerna. Vi har Booth Island här till vänster, 800 eller 1000 meter högt och hängande glaciärer, och det är lika högt på denna sidan. Isfritt, det brukar vara en hel del is här inne. Men nu går vi vidare till lite längre söderut i Antarktis. Så här har ni det bästa sjökortet för det området vi är på nu. 1969 trycktes det, eller kom första utgåvan. Och i Antarktis så finns det inte så mycket sjökort, officiella sjökort. Men då finns det en norskt företag, Olex, som har lanserat en mjukvara och hårdvara som kopplas till ens ekolod och GPS. Och då så registrerar den djupet ut med ens trails, alltså där man har kört. Och om många fartyg använder detta så blir det till slut en väldigt stor bank med bottendata. Och alla dessa rosa områdena är enskilda streck som fartyg har kört. Så de flesta som är här nere använder Olex. Och lite närmare så ser ni då alla strecken. Så då vet vi exakt djup på dessa platserna. Så vi håller oss alltid på Olex trails. Vi får aldrig i princip lämna ett trail om man håller vakten och kör. Så här uppe är de flesta fartygen. När jag var där 2018 var det 34 fartyg som åkte dit. Och nu är det 75 ungefär. Och här uppe är mycket trails. Nu är vi nere i Margaret Bay. Här är väldigt få trails. Och då ibland, så eller ganska ofta, så blir vi sugna då på att utforska och kartlägga ett nytt område. Så här har vi bästa sjökortet. Ni ser en kanal där. Kanal Augusto heter den. Det är fem stycken djupsiffror där. 192, 36, 55. Det är allt vi har där. Den är väl 4 kilometer lång kanske, kanal. Och så då tog vi vår Sounding Zodiac, kallar vi det. Zodiac är ju tillverkaren av gummibåten. Och sen har vi ekolod, och vi har en monitor, GPS-kompass och en dator med oss. Och så har vi en zodiac helt dedikerad till djupmätningar. Så när vi kommer till ett nytt område så skickar vi ut den, mäter av området, kommer in till Resolution, till huvudbåten, laddar över de här trailsen, och då kan vi använda dem. Så nu gjorde vi det. Nu gav vi oss till denna kanalen. Det var en timme bort ungefär, så vi körde dit. Och så de gula strecken är våra trails. Och nu kan vi se exakt djupet här. Vi kan till och med få en 3D-bild av kanalen. Så nu siktar jag kameran dit vi ska köra. Vi ska åka västerut. Så ser ni kanalen här. Det var ungefär 100 meter djupt. Om det blir lite mer oregelbundet djup så kör vi lite mer där för att vara säkra. Men senare på kvällen så tog vi Resolution genom här. Så just nu är detta det bästa sjökortet som finns över den kanalen. Och vi var det första då expeditionskryssningsfartyget som gick igenom där. Och det delar vi med oss till av gästerna då. Så de fattar att vi gör något kul. Så det är inte bara för vår skull. Men mycket för att vi på bryggan ska ha det kul. Så nu är vi på Sydjorgen, som jag nämnde innan, känt för kungspingviner som häckar här i väldigt stor omfattning. Vi beachar ofta fartyget. Detta är Sydjorgen också, så då kör vi fram med stäven och bara ligger och trycker med autopilot på, trycker mot. Om det är liksom en sandstrand som är ganska brant, är den för grund så går det inte. Men om den är ganska brant så går det bra att trycka emot, och så har vi nära till land. Det här är Falklandsöarna, speciellt med mycket sanddynor och tassockgräs. Magellanic penguin har de där också, en och annan kungspingvin med. Och så Sydjorgen då, känt för djurlivet framförallt. Otroligt ogästvänlig ö som sticker upp där i södra Atlanten, men
elefantsäl kan bli upp till 4 ton kan de väga. Och djurlivet är helt oberört av ens närvaro där. De har inga fiender på land. Så de är inte alls skygga, de kan vara rätt aggressiva. Nu lämnar vi Svalbard, förlåt, vi åker mot Svalbard. Vi åker tvärs över Atlanten norrut. Kommer till vår arktiska vildmark Svalbard, den närmsta härifrån. Och där har vi annan natur helt klart. Men väldigt fint att besöka. Det är så lätt att ta sig dit härifrån. Så om ni vill se arktisk miljö så är det ett bra första alternativ. Vi har iglos som gästerna kan sova i, 2 stycken. Så får de renfällar och ja, så får de ligga där och se upp på stjärnorna. Och ja, såklart, Svalbard är ju känt för isbjörnar, så det är den stora attraktionen. Då stänger vi av radar och tar ner flaggor och sånt, och så ingenting rör sig på däck, ingen får smälla några dörrar och sånt, och så bara kör vi en halv knopfart, bara sakta framåt tills vi ser att, ja, så utan att störa björnen. Okej, och nu börjar då, som ni ser, det ett annat stort kapitel här i föredraget, och det är Nordvästpassagen, och vi lämnar Svalbard. Nordvästpassagen sträcker sig från Atlanten till Stilla havet, så det är en av vattenvägarna från Atlanten till Stilla havet. Panamakanalen kan man köra också, man kan köra runt Kap Horn, där har vi redan varit, men nordöst och Nordvästpassagen, nordväst går över Kanada. 320 fartyg har gått igenom där sen den första, som var Roald Amundsen. Vi börjar resan i Kangerlussuaq på Grönland. Och först så vill jag bara visa er denna isen här uppe på Grönland. Ifall den skulle smälta, den inlandsisen, så skulle havsytan stiga med 7,2 meter. Det är ganska dramatiskt. Så Kangerlussuaq, det är bara några hus och en liten flygplats. We are outside of Kangerlussuaq on Greenland. It's the 17th of July, and today we will start one of the most iconic journeys with National Geographic Resolution. We are gonna start the trip through the Northwest Passage. Så här ser ni då hur den sträcker sig, och Roald Amundsen 1903 till 1906 så åkte han igenom där med skutan Jöa, och de var 7 man ombord, och de stannade här i Jöa Haven, hette det, på King William Island. Där var de i 2 vintrar och lärde känna inuiterna som dök upp, lärde sig av dem hur man klär sig och så vidare, och så gjorde de magnetiska observationer som var, så de lokaliserade magnetiska nordpolen, och sen så fortsatte de och tog sig igenom som första fartyg Nordvästpassagen. Så väldigt framgångsrikt. 1845, mindre framgångsrik expedition, Franklin, James Franklin, kom ihåg den klockan där uppe, skeppsklockan. 2 fartyg, Erebus och Terror, gav sig in i Nordvästpassagen. 129 man, mat för 7 år kunde de sträcka det till maximalt. Men fastnade i isen. Have them begin putting the tarp up. Mr. Gregory can start drawing down the engine for winter. Your demeanor should be all cheer, gentlemen. You understand? It's going to be tight. But that's what we signed up for. An adventure for queen and country. An adventure of a lifetime. That's what you tell the men. Ja, ni kan ju tänka er den känslan. Där satt de, och 3 av dem återfanns, 3 av de 129. Och på en ö, Beachy Island, de dog i ett tidigt skede i expeditionen och blev begravda. De andra återfanns aldrig. 70-talet bestämde man sig för att tina upp de här gravarna, så känsliga tittare varnas.
Så 150 år ungefär hade de legat där i permafrosten. Så vi hoppas på bättre tur för vår del. Nu besöker vi Sisimiut, en liten by där, 4000 invånare på Grönland. De snackar ju danska och sitt lokala grönländska. Husen är ofta målade i så här gälla färger som för att pigga upp i en arktisk miljö. Nu är vi på en plats där de säljer kött. Jägarna säljer kött då. How do you eat this? Some of them eat it warm. Okay. And some of cook it. Yeah. With the meat. With the meat. Okay. Okay, let's try this thing. Humpback whale for the first time. Oh. Very delicious. If you don't like it, don't eat it. Ja, så ibland så kör vi man över bordövning. Denna dräkten är från Sipax som är här på mässan, Kristina. Hon sålde dem till mig. Och jag brukar ställa upp då som frivillig, för då får man en ursäkt att hoppa i vattnet och leka lite. Så där, bra teknik om ni någonsin behöver dra upp någon i en gummibåt. Två tampar är allt ni behöver. Gör fast dem i kanten liksom och sen tar dem runt personen. Och sen kan en person dra upp en annan i gummibåten. Nu är vi i Bellot Strait och får se en narval. Jag får se en narval för första gången. Med sitt karaktäristiska spjut. Väldigt... ovanligt djur. Och det vi har framför oss nu är väldigt intressant, för nu har vi i flera veckor studerat satellitbilder för att se isläget i vad som kallas Franklin Strait, som är det området där Franklins två båtar frös fast. Och det är väldigt sen islossning, och vi är också det tidigaste någonsin ett passagerarfartyg har försökt att gå igenom. Så runt 24 juli är vi på nu. Och det som satellitbilderna visade var ganska oroande. Det kommer gå snabbt nu, men jag provar att hänga med här. Så detta området ska vi igenom. Och det är fast is här. Det är liksom, vi ska igenom, där har vi Bellot Strait. Vi kommer detta hållet, vi ska ut där, men det är fast is. Och vi vet inte hur tjock den isen är. Vi vet bara att detta är 20 juli. Vi vet bara att vi måste ta oss ut och igenom hela det området med fast is. Och fast is är något helt annat än uppbruten is. Så nu har vi gett oss in i det här flaket. Det är vatten ovanpå. Och detta är hur långt vi kom på. If this is like this, it is no chance. Yeah, that is why I wasn't so hopeful yet, huh? I said, let's see what... Tenth is always the hardest part. Once you have a little bit of opening, you start to push it. And even if it's thick, you get through. But this stuff, look at this thick. Yeah, that's unbelievable. And it goes forever? And it goes forever, for 200 miles. So you back up and then get a run at it again? Yeah, and then you get a run at it again. And then basically what I do is I'll just floor it. So otherwise you have no chance. Otroligt svårt beslut för en kapten att fatta. Alternativet är att ställa in resan och vända runt och stanna två veckor till. Vi hade tre veckor för denna resan, men stanna två veckor till i kanadensiska Arktis. Detta är så långt vi kom på första försöket, men så skickar vi upp drönaren och jag såg en spricka med drönaren och vi beger oss till den och tänker vi ser hur långt vi kommer. Och jag tror aldrig ett fartyg har filmats i, så när det kör i en sån här isränna, i alla fall inte med drönare. Så otroligt landskap, 200 nautiska mil av detta framför oss. Och vi kom fram och det tog 3 dagar att liksom stånga sig igenom detta då. Men
dessa är tryckvallar, de här vita strecken liksom, det är där isen har pressats ihop lite mer och blivit hårdare, så de får man akta sig för som man checking with my binoculars trying to find the leads for us to go through. And right now we were following this crack, but a polar bear appeared running along the pressure ridge. This is the kind of ridge that we try to avoid because they are very hard to go through. So vi tog oss igenom, kom ner här till King William Island, besökte Yarra Haven där Amundsen övervintrade. Och sen fortsätter man Queen Maud Gulf, först Simpson Strait, Queen Maud Gulf, och till slut så kommer man ut i Amundsen Gulf som är exit. Och Yarra Haven, 1500 invånare, igenfruset 9-10 månader per år. Otroligt karg miljö att bo i. This is important food during the whole winter. You can preserve this and We stash it away and we eat it when the harsh winter comes. Men jag kommer stoppa där och först ska jag bara visa er så vi knyter an till det jag sa innan, men de hittade Erebus och Terror till slut och ena skeppsklockan har de här då i Yarra Haven. Så det var det jag ville förmedla till er idag. Jag hoppas att historien kändes någorlunda levande och att ni fick känslan lite av hur det kan se ut i dessa miljöerna som jag rör mig i. Vänligen ta foto på detta om ni vill kontakta mig. Och jag har visitkort som ligger där nere som hänvisar till min YouTube-kanal och Instagram. Och världsomseglingen startar då i juli i sommar med Yggdra. Och då ska jag jobba 3 månader per år och jag får till med rederiet. Segla 9 och vara ledig, jobba 3. Så tack så mycket för ert tålamod.